Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Human Fall Flat. Men den här gången är vi har vi besök utav Hubbeboy. Hello Hubbeboy. Hello. Alltså, Hult har verkligen den finaste gubben. Jag trodde att jag ledde i att ha fin gubbe i Human Fall Flat, men Hult har en lite bättre gubbe än vad jag har. Ja, men grejen att du är ju sexig, jag är ju bara äcklig. Du har liksom dragit ner kedjan lite på din tracksuit så här för att visa lite av brösthåret med. Det är fint. Kan du släpp mig nu, det räcker. All right, så banan som vi ska köra idag, eller en av de banor vi ska köra idag, är Wipeout. So, yes. It's like the TV show when you get wiped out. You do it. So, goodbye. Du hoppar ner först. Nu hoppar jag. Okej, hej då. Jo, så kan vi säga det med till er som har till er som inte har koll vem jag är eller så. Jag klipper en del av Matti Bums videos. Och har varit med på en del streams och lite sånt. Ja, så att det här är The Famous Hult Place som han, just nu sitter han och spelar på sin pappas konto. Därför han inte tycker det är så himla roligt. Ja. Nej men du... Ja just det, så har jag en VR-video med på din kanal. Jag har glömt bort. Ja. Den är king. Folk vet vem du är. Nu ska vi ta oss och det här. Aha, den bonkar fram där. Så här gör man. Ofta du klarar det. Ja då, väntar jag på dig då. Okej. Okay. Men du kan inte fuska. Okej då. Okej, jag ska klara det själv. Kolla här. Alltså bara spamma space så är det no problem. It's no problemo for me, I'm the best at this game. Oh, lägg off. Kolla, svårt det var. Du fick då se ut som att det skulle vara svårt. Ja, men du försökte ju cheata ju. Nej. Nej, ta mig inte på den. Nej! Oh, you're safer to me from the dead. Oh, yes, jag kommer upp utan dig. Right. Ja, men då får du rädda mig med. Ta mig i pannbenet. Alltså, det ser så jävla dumt ut. Bara ditt huvud som sticker upp där. Du kommer ju ner här ändå. Oj! Hej. Hej. Alltså, du har fan det bästa ansiktet, alltså. Tack. Jag har varit länge. Oj! Man kan ju överleva ändå här. Du bara går. Men det går ovanpå. Nej! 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 Vänta. Stopp. No! Oh! I made it. Can you make it? Yay! Ja, jag kommer ändå. Hello! Hello, boys! All right, du får köra först här nu, för att jag vet inte vad jag ska göra här. Man går upp. Ja, men alltså, de på bollarna. Jag vet inte vad som händer. Oh! Jävlar! Oh! Vad fan hände där? Ta, jag vet inte. Oh. Jag blev lurad alltså. Ja, oh, det går bra. Jag studsar. Nice. Nej, jag inte. Oh, jag trillade. Oh, jag fick inte ett försök. Hej. Okej, vad? Ja, det här är find the hole. Det är inte första gången du gör det. Come on. Du måste ju få lite sproink här först så du kan studsa. Ja, den liten. No, liten fuck. Jag hoppade av. Prosit. Alltså, det där skrattet, det började en tokol på min hand. Det var ingen bra start. Oj, vad fan? Hej! Nej, du kommer igenom! Oj! Ja då! Hallå! I fooled you once again. You fooled me once, I fooled you twice, here I come again. Save me! Jag hoppade. Du skulle hoppat på höjden. Oj, fan, jag väntade ju på att du skulle rädda mig där mitt i luften. Okej, kolla nu. Det här blir timat perfekt nu. Ah! Men är det mål sen där, eller? Jag vill inte gå dit förrän du är här. Jag väntar. Oh no. Nej, jag fick fel timing, men nu är jag här. Kolla, vi kan fixa det här. Vi får bara använda Human Fall Flats gameplay mechanics to fix this shit. Jammit, var ska jag stå? Oj, varför ligger du där? Oh, yes! Hallå! Hallå! Okej, nu då. Ska vi ner i hålet här, eller? Hojsk! Oh, bra! Ja, var... Wow! Bra, snabb bana! Upprätt! Då kör vi nästa bana! This is the fun factory.
Den här banan var dock rekommenderad för en spelare, så get the fuck out of here! No! Vad gör du med benet? Jag vet inte. I think we're grabbing this one and doing something with that one. It's a fun factory. Här. Ja, du ska ta den lådan. Tryck ner den så fångar jag den. Okej, okay, ta emot den här nu då. Aj! Nej, jag sitter fast nu med den där. Hur ska vi... Ja, du ska använda lådan för att komma upp, eller? Yes. Is it enoughly? Au! Oh. Vilket fint sköthål du har! Tack, jag har gjort det själv. Är det sant? Jag har odlat det själv. Så. Behöver du hjälpen? Hej! Oj, snyggt. Vad jävla har du kunde. Sen hoppar vi här. Vi ska in till Fun Factory. Som... Men, oh my god. Missar du? Are you live? Nej, jag höll på att trilla ner. Jag måste stå på den. Så. Michael Jackson! Oh, vi ska spränga upp Fun Factory med hjälp av den. Hur kom du upp? Jag bara hänger här. Nu får du titta ner. Titt ner. Jag har inte varit på gymmet så ofta som du har varit. Du får komma hit och hjälpa mig. Okej, jag hoppar väl tillbaka och... Nej. Vänta, nu klarar det. Men precis när jag hoppat till min dead. Look at me, I'm gonna drive this. Behöver jag gå upp igen då? Nej, jag kan smacka utan det, tror jag. Så ska vi bara få så här. Då ska jag stå här. Jag vet inte vad det är jag ska slå ner dock, men... Dörren här. Nej, men jag kan inte nå ner så långt. Det är här jag ska smacka. Där, titta. Om smacking. Oj. Vänta, då kanske jag kan hoppa upp här. Så att... Vänta, här är ju någonting. Hallå, kom hit. Vadå? Titta här. Är det någonting där bakom? Det är hemligt hans kammare. Ta hit den släggan igen. Vad tror jag försökt med här? När jag hänger på den här lyftkranen för jag tycker att det är kul. Ja, det är nog det jag tror. Det ser ut och jävligt roligt där borta. Smäll igen. En! Wait, I'm hanging outside the border. Long out. I'm going back. Men är det inte så att jag ska placera den här kulan då så du kan hoppa upp på den och svinga dig till nästa sida där inne? Nej, men du... Nu! Ser här, nu! Ja, där inne så är det ett hemligt rum. Lucky! Jag tror det här... De har sina hemliga recept. Ja, kommer du upp? Ja, här har vi grejer. Jaha, jag väntar på det. Ja, du fick ju check på... Yes. Checkpointen. Kom lite kaffe där. Ja, jag känner det också faktiskt. Så, I made it here, we are here. Hubbe Bubbe Boy. Yes. Vad heter din karaktär egentligen i det här? För min heter ju Billy Bob. Hubbolas. Hubbolas? Det låter som en sjukdom. Valenciäger. Hubbolas. Vad är det för fel på mig, doktorn? Nej, det ser ut som att du har fått hubbolas. Jag tror du ska ta den där lådan där och sen lägga den på, eller? Titta, vad bra. Det här är fan min kompis. Jag har samma färg och allting, titta. Ja, men du. Men hur ska jag... Hur ska detta gå? Eller ska du Och hur är detta one player bara? Ja, eller hur? Vänta, nej men vänta. Är det inte att vi bara ska flaska dit den här då? Kan vi inte röra den? Nej. Oh, you open! In hello! Visst gå in då. Men hur ska du komma in då? Ah, yes! I'm holding the door open for you. Hoppa över mig nu. Vi bytte plats bara. Kom igen, hoppa! Yes! Yes! Nej, shit är ditt. I'm needing help! I'm in need of... Tack. We did it. Vad fult det var. Hej! Oj! Oj, jag var en vägg. I'm fell. Du känner på detta. Vad ska du göra? Ska du hoppa ner? Jäger! Nej! Du missade! Ja, jag fick inget. Nej, nu dör en... Nej, jag är här. Nevermind. I know what we're doing. Du står och skrattar för att jag missar, så gör du själv. Nej, jag klarar mig. Jag är här. jag ser. Vi ska ha den här grejen och sätta någonstans. Och du fick en checkpoint. Ja. Nu då? Hur ska jag... Vad ska jag göra med den här? No! Nej, tappa inte den! No! Oh, nej! Så, hur ska man press the button. Vänta,
Plask. Nej, plask. Nu är det stopp. Och sen så ska du ta den och så hoppar du ner till bandet här nere. Där gör jag. Var? Här. Oj, jag är lite fast här. Vänta, ifall jag gör så. Ja, bra. Aj! Wow! Och så kommer du hit. Och så kommer väl bandet starta snart, I guess. Det startar väl sig själv, eller? Nej, det är jag som råkar trycka. Aha, men då... Hur ska vi... Nu håller du bara tag så här, så. Ja, men jag, hur... Vänta, då måste jag vända så du kan trycka på knappen också. Mm. Hoppa upp och ta tag, så pressar jag button. Vänta, vänta, håller jag den nu? Ja, det gör du. Det gör jag, va? Ja. Here we go. Nej! Jag missade! Fan, jag tänkte också hänga med. Och sen där ska du ställa den på den knappen där. Nu kommer jag. I'm hanging in the rullerbanderblad. Så. Vad händer här inne då? Jag ser en låda som flyger. Hello? Get low, get low, get low. Rattata, to the window! Da, da. To the wall! I'm helping you. Så. Nu ska vi hitåt. Nej! Pappa! Åh! Oh, nej! Jävlar vad jag höll fast dig! Oh, alltså, ska vi öppna den dörren där, tror du? Ja, den öppnar här nere. Eller jaha, om vi ska öppna den dörren. I don't know. Ja, jag vet inte. Alltså, har du sett bilden på mitt face, eller? Den är ju typ från 2015 eller någonting. Va? Var du ens född då? Ja, oh, man kan inte tro det, men det var jag. Men vänta, behöver vi inte knappen igen här? Är det inte vänta, där jag handen? Har en plan. Jag har en plan. Jag går och stänger av, va? Okej, men jag... Ja, aha. Ja, då blev det ju genast mycket lättare. Titta, nu har vi boxen också. Ta med boxen. Om vi skriver Dex på den så kan det bli en konsol. It's a bag and box. Ha den. Tackar. Har du den? Jag har den, tackar. Behöver jag trycka på knappen igen sen då? Jag tror att vi har kommit till mål här sen. Det ser ut som att det är exit-grejen där. What is... Oh, we can open the floor here. With the spark, ja, if you try. Ja, det var den här vi ska öppna. Hey! Wait, I can lift you up. Vi måste ha lådan. Lift you up. Vänta nu, och så släpper de mig. Släpp mig. Så kolla, ser ni på detta? Nej, det gick. Men jag kan ju lyfta dig i anklarna, kom hit. Kom hit med anklarna. Många anklar. Det är så jävla dumt. Så, nu är det öppet här. Då kan vi komma hit hur snabbt vi vill sen. Men jag tror att vi ska göra någonting här nu. Ska vi inte dit då? Nej, men det var därifrån kom. Det är ju hit vi ska nu. Och det känns väldigt lätt nu när allting står still. We need a knapp. No. Do you see? Do you see me? I'm the coolest in the hood, in the scud. Fan, det här är ju jättesvårt. Ja, men du kommer ju framåt. Känns det inte bra? Jo. Men jag spänner hela högerarmen när jag spelar. Är jag framme nu? Ja, det var jag. Men släpp armen nu, byxan. Nej! Jag tycker du är jätteduktig. Du kanske till och med är bättre än Stamsite på det här spelet. What? Spesbost? Vänta, du måste tänka någon hjärnsläpp. Jag ska släppa den. Michael Jackson! Oh, vad snyggt! Okej, okay, får jag hålla dig i anklarna när vi ska gå in i tunneln, eller? Okej okay, då. Men bara en gång till som... Jag tror du skulle säga bara en ankel. Bara en ankel. Så. det är som Lejonkungen. Spännja! Och nu klarar vi banan. All right. Ja! Det var en kort bana. Vi kör en till bana. Hello! We are back in this place. We are gonna do a soapbox race. Oh! I'm what? Loaded. We have boats also. I'm loaded. Here I am. Jag fattar inte att du laddar. Right, kolla. Kom, vi får välja vad... Du får... Vad vill du racea med? No, don't take the Pokalay before you have won the Pokalay. It is mine! No. Where did the Pokalay go? Oh, it's back. Thank you. No. No! Jäklar vad grejer. Ja, vi kan åka... Oh, det här ser ju hur kul ut som helst. Ska vi åka container? Vilken färg vill du ha? Vilken vill du vara? Hallå? Vi kan... I will be red, you can be blue. För att du är blå om händerna och jag är röd om huvudet. Okej, vi måste putta dem först framåt. Oj, nej, gör du? Nu åker jag. Nej, men oj, du åker utan mig. Ja, men, vänta. Okej, nu. 1, 2, 3, kör.
Men... jag hoppar in nu. I'm going. Men jag vet inte. Hoppa jag in då. Jag bara hänger på min. Oh! Åh oh, jävlar vilken nedförsbacke det är. Nej! Men du sitter ju den jag bara hänger. Ja där. Åh. Oh. Och jag kommer vippa snart. Vad fan är det här för bana ens? Hello? Oj! Vad är det med min container? Min försvann. Nej, du är fortfarande kvar i din container. Ja, men du försvann för mig. Åh, jag kör in i mål nu. Åh! Oh. Vad fan händer? Jag klarade för jag sparade hit först. Jag vann. Aj. Oj, jag sitter fast med mina ben i ditt huvud. Okej, okay, det var där racet. Vill du racea med de där kundvagnarna? Vad är det för knappar i? Vad är det för knappar i här? Bananer. Oj. Oh. Oj, this is Balder. It's the Balder. Oh shit. Oh, Balder. Ja, Balder. Vänta, nu måste jag ta mig in i min först också. Börjar den rulla när du hoppar in i den eller? Oh, nej, wait, min har börjat rulla lite nu. Nej, oj, vänta. No, mine ruling. Min ruling. You fushing. No. I'm sorry. Oj, vad händer? What? Jag ramlade ut. Jag ramlade ut ur min. Det kan man, nu kommer jag. Hoppa på min då. Nej, jag ramlade med ut. Oh, what? Jag är spaghetti. Jag ska till målet. Jag ska till målet. Vad fan var det som hände där? Det är någon epic gamer battle royale här. Vad fan är det? Oj! Oj! Vad hände där? Vänta, vad fan är det här? Är det att man ska battla i de här eller? Jumping in. Aj! Wow! Nej! Wow! Alltså jag kan inte... Men jag vet inte vad båten är här då. Vad är det? Jag vet inte vad vi ska göra med de här. Det här kanske är Boat Royale. Och vänta, styr man de här med den där? Kom hit och tafsa på ditt roder. 1, 2, 3. Now driving. Nu kör vi framåt. Nu kör vi framåt då. Ja, nu börjar den kör långsamt framåt så kommer den hamna i vattnet helt och hållet sen. Wait. Jag kör åt fel håll. Nej, det gör inte min. Nu kör vi framåt då. Du kör du jättesnabbt ju! How you do? You jumping? Jag bara oh! Hur? Jag vill med. Jag bara hoppar framåt och håller oh! Tag. Nu. Jag styr. Fast jag kan inte se någonting för ett stort jävla segel i vägen. Vad händer? Det är en sten. Du ser man ska sten? Upp. Wow. Vart ska vi? Ja, jag trädde ner i vattnet. Wow. Wow. Oh. Okej. Okay. No, you cannot get the number one poker ale. Du. Ge den. Give me. All right, det var tyvärr all tid som vi hade för Human Fall Flat idag med Hult. Om ni gillar Human Fall Flat och vill se mer Human Fall Flat med Hult så kan ni ju gilla videon, prenumerera och allt sånt där. Så hörs vi nästa gång. Hej då. Hej då! Nu ska vi åka. Nej, släng inte ner mig för stupet. Nej, så vivet.